Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av podden Leva mission. Här sitter jag Mikael Artursson. Och jag är Martin Alexandersson. Det är ju som vanligt det. Och nu eh, drar vi ett avsnitt här som... Eh, ja men, det, det, är lite, det är lite nya vibbar på gång. Kan man säga det? <laughs> ja, men det kan man säga. Det, man kan säga att det är ett avsnitt vi inte, som inte fanns med i planeringen när vi planerade säsongen. Så är det. Nej, men eh, vi ska inte hålla er på styva linan, utan det handlar helt enkelt om att eh, vi vill eh, jobba vidare kring den här definitionen. Eh, av vad är lärjungaskap egentligen? Och eh, vi började i en definition i, i inledningen av den här säsongen eh, som vi trodde väldigt mycket och som vi fortfarande tror på. Men eh, att vi också liksom växer i det här och inser att ja, men det, här, det finns pengar att, att säga någonting lite mer. Så är den. Eh, vi börjar ju att säga så här att, att, att äh, lärjungskap handlar om att lyssna till Jesus och göra det han säger. Precis. Det har vi säkert upprepat ett antal gånger också under säsongens lopp. Mm. Nä, och... Um, det här också illustrerar ju behovet för oss att jobba med um, alltså att det är, Något vi har återkommit till är ju att det här är um, kanske lite eftersatt eller lite nedprioriterat, inte så väl väl välstrukturerat, utan lite mer um, vi har, vi har mer förhoppningar kring att vi växer i och, och önskningar än en tydlig plan för dem, om vi tänker som lokal församling till exempel. Så det är väl också att eh, det här med, med definitionen att det illustrerar väl just att vi inte eh, vi, är, vi har inte jobbat och tänkt så mycket eh, som, eh, som vi eller som, som EFS och att det gör att, att man provar och så. Tänker man vidare och ser vad är det som fattas eller vad är det som, som behöver kompletteras. Mm, verkligen och det är ju liksom vi. Här är det ju i. I liksom våra funderingar sinsemellan alltså, men också när man samtalar med andra och så där och så och så växer det här och det ger lite nya perspektiv. Mm. Men eh, vad har vi gjort då? Ja men vi har. Vi tror att att definitionen eh, blir ännu mera. Vad ska vi säga? Den eh, faller mer på plats om, om den ges ett mellanled. Någonting mm. som står där mellan att lyssna till Jesus och så sen kommer det något och så göra det han säger. Och eh, det, eh, det vi eh, då vill lyfta det är eh, att eh, det handlar om eh, någonting som Jesus gör med oss som lärjungar också. Så jag säger det nu. Att lyssna till Jesus, förvandla sig av honom och göra det han säger. Precis, och det, eh, men den här, det är inte så att vi, vi eh, för ett halvår sedan inte trodde att Jesus kan eller vill förvandla oss, utan då låg det ju mer inbakat i att, att Jesus säger ju att han vill förvandla oss. Mm. Så att när det då handlar om att lyssna till Jesus och göra det han säger så är det ju då låg det som en aspekt av det att låta sig bli förvandlad av Jesus. Det, vi, det, blir ju en, det blir ju hela tiden uttydning. så att det är därför som vi tror att, att trycka på det här mellanledet finns det en poäng i. Att, eh, och att, att också se det som tre olika faser. Vi kommer komma tillbaka till det, men att det händer olika saker när jag lyssnar, när jag tillåter mig att bli förvandlad och det jag gör. Mm. Och att det utifrån det eh, finns en poäng i att särskilja dem. Verkligen. Ja, eh, men eh, vi har ju nyligen varit med och skrivit i en bok som heter Växa i Lägenskap. Eh, och den bär ju faktiskt under rubriken Att lyssna till Jesus, förvandlas av honom och göra det han säger. Precis. Och eh, där drar jag mig till minnes att, att eh, vi jobbar just med den här biten kring att hålla ihop den här definitionen. Att, den är, eh, att det är en helhet. Att, mm. eh, att det också, som du säger, det, li, det liksom finns en, en kronologi i det här. Det bygger Precis. på varandra. Ja. Eh, och eh, vi kan ju kittla blivande läsare med att säga, eh, dra, dra några exempel som, eh, som fanns med där. Mm. Och eh, det för första, om jag minns rätt, det handlar handla om eh, generositet. Att eh, eh, vi kommer till Guds ord, någon kommer till Guds ord och eh, eh, ja, utmanas av, av Jesu ord om, om generositet, om givande att, att ge och så där. Mm. Och så eh, ja, men det, då, då spänner det där, det där kan ju verkligen vara någonting som, som Ja, men, ligger ganska långt bort ifrån mig själv. Mm. Jag kanske är skolad i att, att bygga mitt, eh, men, ta vara på min framtid och liksom. Eh, allt, allt som följer av det. Mm. Eh, men jag lyssnar till Jesus, jag vill, eh, jag vill ju det här samtidigt. Och då... Eh, men vad händer då tänker du? Ja, men jag tänker att nästa. Eh, här om man, om man hoppar över mittenledet. Så blir det att jag, jag lyssnar. Jag, jag borde leva mer generöst. Mm. Och då är det bara upp till mig sen med en tillämpning. Nu ska du göra. Mm. Eh, medan genom att betona det här mellanledet. Alltså att, att låta sig förvandlas av Jesus. Så blir det ju att människan där kommer och säger. Men Jesus, ja, jag vill inte ge. Uh, gör mig villig att ge, uh, förändra min attityd till det jag har eller till det, till dem, till det jag ser omkring mig. Uh, och att det är också där då nyckeln blir till att sen uh, kunna ge. Och också att ge med, med rätt attityd, för det är klart att alla kan ge av, av tvång eller av, av uh, disciplin. Men, men mm. jag har ju ett bibelord där om att, att Gud älskar en glad givare, alltså mm. en människa som är villig och, och är, eh, ja, uppskattar att få ge. Eh, och det tänker jag att dit kommer vi ju inte om inte Jesus får förvandla vårt hjärta. Så det är där då de här leden blir väldigt kronologiskt viktiga. Alltså jag behöver börja i att jag, jag lyssnar och möter och mm. jag sen ser var någonstans behövs en förvandling i mig och låta Jesus göra den. Mm. Och Jag tänker att den förvandlingen av Jesus, den är ju så nära kopplad också till, till att liksom lära känna Jesus mer mm. och att se menar, hela hans liv präglas mm. av ett utgivande. Hela hans liv är liksom en, en, en uh, oöverträffad generositet. Ja. Och, och jag är kallad i hans efterföljd och han kan göra en förvandling i mitt liv. Mm. Han kan förvandla mitt hjärta liksom, att, uh, från Måste säga, att egoistiskt bara eh, tänka på min egen morgondag. Ja. Eh, till, eh, att det här är en del av, av, eh, av hans rike. Mm. Eh, ja, det naturliga hans rike helt enkelt. Abs absolut. Och jag tänker då om vi, om vi stannar upp lite vid det här mellanledet av att eh, låta Jesus förvandla mig. Så eh, finns det ju en del viktiga poänger här. Eh, alltså att Jesus tvingas inte på en förvandling. eller Det är heller inte så att förvandlingen bara kommer med tid eller något annat. utan det finns ju en tydlig Från min, min, från min sida sett så finns det en, en möjlighet för mig att låta mm. Jesus göra sitt verk. Alltså tillåta honom öppna upp för det. Um, vi kan tänka till exempel att romabrevet 12, första versen där, så, så skriver Paulus just om det här, alltså att låt er förvandlas. Alltså det finns en, en uppmaning till att göra det. Mm. Um, så att ibland, eh, ja, men ibland eh, tänker vi ju att, att ja, men den där Jesus-förvandlingen, den sker väl automatiskt eller den sker över tid. eller den, Alltså att min roll är, är helt oviktig utan typ anden helgar mig som anden vill. Men, mm. men här ser vi ju betydligt mer att, att det är en, det, vår roll är ju att låta Jesus göra sitt verk och vara villiga i det. Um, och att vi inte, vi blir ju inte förvandlade i kristuslikhet mot vår vilja. Nej, just det. Ut, Utan det är ju någon form av symbios här där vi mm. tillåter Jesus genom sin ande att göra sitt verk och då, mm. och då sker det också. Mm. Ja men exakt och jag tänker att det där kanske, generositet är ett, ett, på ett sätt ett, ett äh, <hör> ja, men där, där ligger det här ändå inte så fruktansvärt långt bort hos oss. Men om det kommer till en sån fråga som förlåtelse, alltså att säga att men jag har jag har varit offer för, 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 annan, för någon annans oförrätter. Liksom under, under mitt liv eller under mm. min barndom. Eller ja, när det nu var. Och, och det här. Eh, det sårade och sargade mig så oerhört. Och så, så läser jag eh, ordet. Eh, jag ber Herrens bön. Ja, just det. Herre för, eh, förlåt oss våra skulder. Liksom vi som är oss skyldiga. Och, och liksom jag, ja, men varje gång jag, jag möter det där så, så är det, det, jag påminns jag om det här och, och det, det skaver i mitt liv. Mm. Och jag hör Jesus säga de här orden. Och då, eh, ja, men, där kan man ju fundera, men vad, är, vad blir förvandlingen där? Vad, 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 blir, vad blir min bön där? Mm. Eh, den, den kanske, jag tänker att den handlar om att ja, men, den, den mognaste bönen på något sätt att be där, det är att säga, Jesus, jag, jag, jag vet överhuvudtaget inte om jag någonsin kommer att kunna förlåta den ja. här personen. Eh, men jag lämnar det till dig och jag ber dig hjälpa, dig och så, hjälpa mig i det. Och så, mm. och, och så kanske det, ja, jag tänker det är ärligt och, och det är liksom det är en väg där som, som också så tydligt gör oss beroende av att, att Jesus förvandlar. Ja. Och, eh, för det här är en låst position. Det är liksom inget som vi kan inte bara ta oss där. För då skulle det, bli, det skulle vara tomma ord. Ja. Den, den förlåtelsen tänker jag. Precis. Och där är du ju också inne på något som är intressant. Alltså att eh, det här blir de här faserna kan vara ganska långa. Mm. Eh, Alltså jag kanske har hört Jesus uppmana om förlåtelse i år eller årtionden innan jag, kommer till, innan jag är där du säger om att be om förvandlingen. Ja. Ehm, och från att man börjar be om förvandlingen så kanske det är ytterligare en process innan man kan komma till tredje steget att göra som man säger. Mm. Ehm, och det är väl också där jag vet i, i den här boken så, pratar, så citerar vi en em, Dallas Willard, en, en amerikansk filosof som säger att, att, att vara lärjunge är processen av att bli den Jesus hade varit om han var du. Eh, och där, där, alltså process innebär ju att det är ingenting, det är inget binärt, det är inte antingen eller. Och det illustrerar du väl med det här exemplet, alltså att det är ju en resa och en process där du mm. kanske är i, jag är i början på steg två där, alltså jag ber Jesus nu om att förvandla mig. Mm. Men jag är absolut inte förvandlar och jag är absolut inte att jag tillämpar det han gör. Nej, nej, nej. Utan att det finns en, en processbit där, en resa jag gör. Ja, nej, men det, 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 är ju, det, är ju, det ligger ju själva. Eh, också den här poddsäsongens namn, Växa i lägenhetsgap, ja, det, det. det är som, det är något pågående, det är något som inte är färdigt och som inte Nej. kommer att bli färdigt heller. Eh, men som vi får sträcka oss efter på olika sätt. Mm. Eh. Och då blir ju den här definitionen också, det blir ju bibelord för bibelord, ämne för ämne, område för område i mitt liv. Ja. Eh, utifrån vad, hur, hur Guds ande, vad, vad, ska man säga, vad, vad pockar Guds ande på just nu? Mm. Mm. Vad är det som talar till mig? Mm. Um, så att det, det blir ju, och jag tänker för oss blir ju den viktiga resan hela tiden, vad är det Jesus uppenbarar? Alltså vad är det som, som sticker ut i, i ett bibelord eller i en bön eller vad det nu kan vara? Mm. Och att det är ju där som, som vi då får börja se, är det här saker som du vill um, leda mig in i? Precis, och jag tänker att uh, det, där är det ju också uh, den här lite kluriga aspekten av eh, om man, om man, vad, vad man läser, alltså att trycka ett bibelord exempelvis. Eh, man läser Filippibrevet 2 om att var ödmjuka och sätt andra högre än er själva. Och så är det, är jag som person en, en, en jag har låg självkänsla, jag har, jag har liksom svårt att tala för min sak. Eh, mm. Jag, ja på olika sätt genom livet så har jag mer eller mindre varit trampat på. Och då, då, kan man, då skulle ju det här ordet eh, som vi lyssnar till från Jesus från Guds ord vara någonting som liksom bara understryker du ska hålla dig på din plats. Ja. Eh, men eh, det, är ju, det blir ju så viktigt att, att lyssnandet får, får vara eh, ja, men efter goda principer. För vi, när vi kommer till Guds ord så, så behöver vi låta eh, en jättegod bibelläsningsprincip är ju att låta ord utlägga ord. Det vill säga mm. att vi, vi stannar inte bara i en lösryckt vers utan vi ser sammanhanget eller vi möter en, ett annat eh, bibelsammanhang mm. eh, som kompletterar och sätter ljus över ja, men vad handlar det om. Och mm. den här personen skulle ju liksom må väl av att, att eh, ja, men, grundas i, ja, men varför, varför älskar vi på ett ödmjukt sätt? Ja, men vi älskar ju därför att, att Jesus först har älskat mig. Mm. Eh, jag, jag är älskad av, av, av Gud själv. Det behöver liksom få, få tala in i den här personens liv. Precis. Och, och, och så kan det komma en, en, en förvandling utifrån det. Mm. Precis, för att er, det hon först tänker är ju egentligen då jag är värdelös. Ja. Bibelordet egentligen kan då bli en bekräftelse av det och behöver ju då kompletteras med att jag är oerhört värdefull. Och det är just därför jag sen kan sätta andra framför mig själv. För jag är väldigt trygg i min, mitt värde. Mm. Ehm, och jag tror att vi, vi kan hitta jättemånga sådana exempel där det blir helt, helt galet om vi bara ska, ska försöka tillämpa en enskild vers. Ehm, utan det blir ju som sagt där att vi, vi behöver hitta helheten, men då också låta insett: de här olika faserna kan ha olika bibelord som eh, behöver kompletteras utifrån våra erfarenhet eller, eller våra sår eller vår, var vi kommer ifrån. Mm. Ja, verkligen. Och sen, jag tänker, nu har vi ju ensidigt lyft här att, att ja, men vi lyssnar till Jesus via, via ordet. Och det är ju det är en primära vägen, den huvudsakliga vägen som, som Jesus talar. Men eh, tidigare i serien så har vi också lyft att ja, men han, han talar via sin ande och han, han talar via sin, sin kropp. Och mm. eh, man, kan ju, man kan ju lätt förstå, liksom, men är det bitar som är är skav i ens liv. Så, så kan ju liksom, jag tänker på det här exemplet med förlåtelsen. Och om det är en, en, någonting som hela tiden, eh, ja, så att säga skaver, så, mm. så blir ju, det blir mycket som, som hålls tillbaka. Både, mm. både i mötet med Guds ord, med Guds ande och, och, och kroppen, församlingen som helhet. Mm. Eh, så Eh, men det är sagt, liksom att, att eh, så viktigt ändå att, att få att den här processen får få vara och vara något som är pågående som inte stannar upp utan, utan att vi, vi inbjuds till, till Jesus själv. Vi inbjuds mm. till att liksom se honom och se hur, hur han har gått före oss men också vad han kan göra i våra liv. Ja. Så att vi kan växa i löjngaskap och mm. också bli bli efterföljare som, som gör, gör det han säger. Ja. Så eh, du, eh, jag vill knyta an till det du sa också om den här Roma brevsversen. Eh, som, som talar om, om eh, det är ju med 12 vers 2, anpassa inte efter denna, denna värld utan låter er förvandlas. Mm. Eh, genom förnyelsen av era tankar så att ni kan avgöra vad som är Guds vilja. Det som är gott behagar honom och är fullkomligt. Eh, och ja, men, eh, Jag tror det är så rätt det du säger. liksom Det här att, att, eh, att vi, vi kan inte eh, det handlar inte bara om att sitta ner och, och invänta eh, den här förvandlingen. utan ut uppmaningen är att, att, att söka Gud. Mm. Eh, och, eh, och att det är något som är pågående. Precis. Ett förvandlande verk. Ja. Och jag tänker vi har, vi har ju den här principen i många bibelord, alltså till exempel närma er Gud så kommer han närma er er, är ju en, en, en sån aspekt. Vi har samma sak med uppmaningar så att låt er uppfyllas av helig ande, alltså att ett pågående, det är inte bara en engångsgrej, utan det är något som, som det finns en inbjudan till att pågående eller mm. upprepade gånger. Så jag tror att det illustrerar också det här att, att det inte är så binärt, vare sig anden eller att, att komma till Gud, utan det är, det, är en, det är en ständig inbjudan till mer och det mm. finns en ständig Um, som man säger, ja, kallelse här för oss att ta ett steg och låta Gud göra sitt verk. Um, som um, ja, vi har, som sagt, det finns många både många bibelord, men många områden där det upp, uppmuntras till. Ju. Mm. Exakt. Eh, så eh, det här är en väldigt tydlig, det blir liksom en en symbios eh, mm. som är så påtaglig. Ja, men det är Guds verk i, i mig. Eh, och det är samtidigt eh, att jag aktivt får söka det här. Att, att, ja. att, att eh, han, han ska, ja, jag vill lyssna till honom. Jag vill låta mig förvandlas av honom. Jag vill eh, följa honom och göra det, göra det, han, det han säger. Och Jag tänker också att det blir en ganska tydlig, det lyfter en del från mina axlar i, eh, alltså att det är inte så att Gud kallar mig in i saker, här, så här ska jag göra, så här ska jag leva, utan verktyget för att komma dit är att Jesus själv har förvandlat mig. Mm. Eh, så jag, eh, jag blir förvandlad, och i det få förmåga att tillämpa. Uh. Och att det, det är den kronologin som måste till helt enkelt. Mm. Ja, men uh, det här får vi ju anledning till att understryka. Tänker jag i kommande avsnitt också. Men, men uh, vi uh, vill bara, ja, men, i det här uh, avsnittet så har vi liksom betonat just att det här är en, det får se som en helhet, det finns en tydlig kronologi i det, det finns någonting aktivt som vi eh, får söka, ja. eh, som handlar om, om den förvandling som Gud vill låta ske. Vi har sagt att det här är någonting som också eh, tar olika lång tid. Eh, det, är inte, det, är, det kan, det kan eh, handla om eh, eh, en kort sträcka i vissa fall, men i många år i andra fall. Eh, men eh, helt klart ska jag hör det till det här växandet mm. i lärjungaskap. Mm. Eh, att växa i lärjungaskap. Att lyssna till Jesus, förvandlas av honom och göra det han säger. Ja. Vi stannar här idag. Det gör vi. Och eh, möts på nytt om två veckor. Ha det så bra. Ha det bra.